Okay, nästa. Ja, visa hur du kan lösa ekvationen x minus 8 i parentes. X minus 2 i parentes är lika med 0. Det finns två sätt som vi har lärt oss. Det första är vi kan sätta in dem lika med 0. Båda faktorerna är 2. Är lika med 0. Så att om vi löser den plus 8 där plus 8. Så har vi x sub 1 är lika med 8. Plus 2 där plus 2. Så har vi x är lika med 2. Ett annat sätt är att ni ska multiplicera in. Så har vi x upphöjt till 2. Subtrahera med 2x. Subtrahera med 8x. Och sen addera med 16 är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 10x addera med 16 är lika med 0. Och sen använder vi PQ-formel. Så har vi P är lika med negativ 10. Och sen Q är lika med 16. Så har vi x är lika med negativ, negativ 10 genom 2. Plus minus roten ur. Negativ 10 genom 2, parentes i kvadrat. Subtraher med 16. Så har vi 5 plus minus. Roten ur kvadraten av 5 är 25 minus 16. Så har vi 5 plus minus roten ur 9. Så har vi 5 plus minus 3. Vårt x. Så x sub 1 är lika med 5 minus x sub 2 där. 5 plus 3 säger jag också att det passar in. Och det är det 8, så x sub 2 är lika med 5 minus 2 är lika med minus 3 är lika med